Det har dykt upp en alldeles ny tillverkare på robotdammsugarmarknaden. Jajamän, det här blir riktigt spännande faktiskt. För att, när jag såg bilderna på den först tänkte jag, wow, det här är coolt. Och så namnet då, DJI. De gör ju egentligen drönare. Exakt. Fråga mig. Och då kände man ju att nu blir det åka av. I alla fall när det gäller precision och flyga, tänkte jag. Men så är det ju inte såklart. Men, besvikelse nästan. Det är en riktigt cool maskin och jäkligt kul för att marknaden domineras ju som ni vet av Roborock, Dreamy, Ecovacs, till viss mån även Electrolux, Philips och alla de här små skuttarna. Det har varit mycket samma... Ja, det blir lite trist faktiskt. Även fast det kommer jätteroliga grejer med gripklor och det är sugkraft som ökar och de klättrar och så vidare. Men nu har det alltså kommit en riktigt snygg modell. Och här har vi den, DJI Romo. Ingenjörskonst på högsta nivå skulle jag vilja säga. Jag bara tittar på den är ju superläcker. Och du har ju då lite udda saker här. Till exempel har du deodorant för golvet. Du har tvättmedel. Och här är själva dammpåsen då. Och så har vi smutstank. Och vi har en ren tank. Och själva roboten är även den genomskinlig. Ja, alltså det beror på vad man tycker om. Men jag tycker det här faktiskt är riktigt snyggt. Vi kan ju kika på filtret också. Och Romo kommer i 3 versioner. Och det här är då värstingen som heter P. Den finns även i en A och en S. Och där det som skiljer dem åt är egentligen att chassit är helvitt. Och den saknar golvdeodoranten samt UV-rengöring av dammbehållaren. Så nu tänkte jag att vi skulle kika lite hur den presterar. Ja, installationen är som de flesta andra robotdammsugare nu superenkel. Du kopplar in nätverk och låter den köra en testrunda och sen kör alla inställningar som du vill ha. Du kanske har massa mattor, du kanske har en toalett som behöver deodorant. Det finns så hur många olika grejer som helst att göra med den här. Men vi kan ju kika lite på vad det finns för olika inställningar att göra. Så när du väl har installerat nätverk och så vidare så går du in i appen. Och här finns det då flera olika snabbval. De är programmerbara. Du kan välja att den ska bara i ett rum med den knappen och alla rum och moppning med den knappen och så vidare. Och så har du då kartan här som ritas upp. Och även här kan du lägga ut barriärer, no-go-zoner och så vidare. Här har du de olika snabbknapparna du programmerar här. Här har du historien. Och här har vi basstationen då. Hur mopparna ska tvättas. Om det ska vara varmt eller kallt vatten. Och du har även hur den ska hinderdetekteringen ska fungera. Vad den ska göra om den hittar vätska på golvet. Om den ska ignorera det eller om den ska försöka torka upp det och så vidare. Och du kan även styra den via video såklart. Här är en röstassistent. Den är fortfarande inte i bruk i Sverige. Eller ens på engelska. Den funkar bara på något asiatiskt språk. Det är bara massa tecken i alla fall. Hur den ska hantera mattor. Och sen är det bara att tuta och köra. Just det, vi glömde en sak här också. Det är ju när förbrukningsartiklarna. Då går vi in här och kollar status på prylarna såklart. Hur de verkar och hur de mår. Och även kan du beställa då lite olika vätskor och så vidare. Och det här är inte billigt kan jag säga. 3 dammpåsar kostar 23 euro. Så 250 spänn för 3 dammpåsar. Vi kan ta vätskan också. Den kostar en 16-17 euro. 17 euro. Så att det kostar att ligga på topp. Hur städar den då? Precis, det är kanske det viktigaste av allt. Det är ju hur städar den. Design i all ära, men den ska fan leverera också. Och jag ska säga så här att det gör den faktiskt. Den levererar riktigt bra. Den har en otrolig sugkraft. Jag tror siffran är så här 25 000 pascal eller något sånt där.
och 20 liter luftflöde i sekunden. Alltså det är helt sjuka siffror. Ja. Men, det ska gå bra även om jag har katter helt enkelt. Ja, precis. Jag har lagt ut på golvet. Det är alltså grus, sand, havreflingor, allting. Det är bara svopp, säger det. Så att den suger som en gud. Kan man säga så? Ja, det som jag imponeras mest av, det är väl nästan navigationen och hinderdetekteringen. Så vet de ju drönare till annars. Ja, just det, precis. Det är liksom, man märker att det är drönartekniker här. Det är dubbla lidar, det är dubbla kameror. Och den upptäcker faktiskt allting. Och den har inte gått bet en enda gång, bara en lagt ut. Så att det är riktigt imponerande. Och alltså när den åker längs med vad ska man säga, mattkanter och så vidare, det är alltså millimeterprecision. Så att det är ett rent nöje att se den arbeta faktiskt. Snyggt. Ja, och den kan ju klättra precis som de flesta nya robotdammsugare. Jag tror den här ligger på 3 eller 4 centimeter. Och ja, det är som sagt, ni ser ju här, det är inga problem alls. Den klättrar in i badrummet utan problem. Är det något som har gått snett så här långt för Romo? Nej, men det är det som är grejen. Alltså, jag har testat säkert 100 robotdammsugare genom åren. Och det viktigaste tycker jag är att när jag går till jobbet så ska den sköta sin uppgift. Och när jag kommer hem ska det vara nystädat. Allt för många gånger har jag kommit hem att den sitter i en sladd och fastnat. Eller den har ramlat ner för någon avsats eller någonting. Inte en gång med den här. Inte en gång. Alltså nu har jag bara haft den ett par veckor. Men jag kan se redan nu, det här är världsklass. Vad är den lite extra smidig på? Extra bra på? Men 3 saker. Det är ju, den moppar bra. Den har precision i navigationen som är helt outstanding. Och hinderdetekteringen. Jag har aldrig sett något liknande. Så att de andra stora drakarna får se upp alltså. Nu händer grejer. Sådär ja, då var städpasset avklarat. Och då gör den ju som alla moderna robotdammsugare, återvänder hem. Och i det här fallet så tvättas mopparna. Det gör den ju för sig mellan varven också. Det kan du ställa in om det ska vara per rum eller per tid eller per yta. Då åker den tillbaka hit, tvättar mopparna med varmt vatten, 60 grader. Och just då i lyxversionen så steriliseras även dammboxen med UV-ljus. Sen håller den på att torka mopparna då. Och det tar ett tag, alltså den kan hålla på i ett par timmar ibland. Men det är för att det inte ska bli liksom fukt och mögel och så vidare. DJI själva säger att du ska kunna ha den här i 200 dagar utan att du ska behöva göra något. Men det är, alltså, jag fattar inte hur de tänkte där. Alltså det går 3 städpass så måste du fylla på friskt vatten. Och det här smutsvattnet börjar ju faktiskt lukta efter ett tag. Så att det där med 200 dagar vet jag inte riktigt var de har fått det ifrån. Ja, så här ser det ut i alla fall och det funkar riktigt bra. Ja, ska vi summera? Sanningens minut. Du har ju gett den här 5 av 5. Ja, det är inte många 5 vi ger, men nu var det dags. Den har ju alltså otrolig design. Alltså det är ju, titta på den, den är sjukt, det är en icebreaker i vilket trist förhållande som helst. Och ja, jag håller med. Jag gillar den också. Du vet, det är så här, folk kommer in och bara wow, vad är det där liksom? Det kommer ju såklart lägga sig. Men den städar fantastiskt. Den har otrolig sugkraft. Den navigerar som den inte har gjort något annat. Och det blir rent helt enkelt. Och det är det viktiga liksom. Du kan lita på den. Det är inte ett missöde på alla dessa veckor. Ja, det är riktigt bra. Sen har vi då nackdelarna. Och det är ju priset. Alltså 20 lax för en robotdammsugare är mycket pengar. Om man kunde leva utan den genomskinliga designen så var den billigaste modellen låg på 13 någonting. Ja. Så det är fortfarande ganska mycket pengar. Fortfarande sjukt mycket pengar. Ja. Men det är som med nyhetens behag. Och grejen är att om ett år, om jag får gissa då, så kommer den ligga på 12-13. Vi hoppas. Jag ska sätta upp den på bevakningslistan. Ja, absolut. Och så just det här att ingenting följer med. Alltså inga dammpåsar, ingen rengöringsvätska, inga sidoborstar. Det enda som du får med är en extra uppsättning huvudborste. Så att, lite snålt. Men annars är det tipptopp. 5 av 5. Nice.